Mitt första steg från pojk till B-lag var, kändes stort. Jag fick spela mer med rutinerade spelare, äldre spelare. Man blev glad, man blev extra taggad, man fick extra självförtroende och jag kände mig nog bättre som spelare faktiskt. Ja, i början då när man börjar i ett första lag, då det är klart man är ny i laget och man får inte spela så mycket utan det är mer lära. Men jag tyckte det gick väldigt snabbt och jag anpassade mig snabbt och helt ordinarie, vilket kändes stort. Jag kände mig bättre som fotbollsspelare och självförtroendet bara växte. Personerna som var viktiga under den här fasen, det var tränarna, medspelarna, även familjen som gav en självförtroende, pushade en vid sidan om planen. Och jag tyckte alla man träffade hade en viktig roll i det hela. Och sen händelsen, det var nog att det som hände på planen, att det gick så bra att det gjorde en bättre som fotbollsspelare. Det som får mig att vilja nå en ny nivå i mitt spel, det kan vara motståndare, det kan vara medspelare, det kan vara även tränarna som strävar, pressar, att man ska göra det och massa småsaker, men ändå är olika. För att utveckla ditt spel till högre nivå måste du träna varje dag. Det är det jag försöker göra, träna hårt varje dag, aldrig nöjd utan bara pusha dig själv hela tiden, försöka bli bättre för varje dag som går och försöka göra ditt bästa hela tiden. Sen är det inte alltid att det går lika bra varje dag, men man ska aldrig köra upp utan det är bara att köra på. Nike hjälper mig att komma till högre höjd och nå mina mål genom att göra möjligheterna lättare, bättre och pass på skor. Man känner inte av att man har en fotbollsskor på sig. Och det är så de har hjälpt mig och med även andra saker har de hjälpt en. Så de gör bara saken lättare för en på vägen upp till topp. Mitt råd till unga spelare, alla ungdomar där ute som gillar att spela fotboll, det är att ha kul när ni spelar. Kämpa på och träna varje dag och aldrig ge upp. Utan det är bara ut och köra hårt och njut. Njut varje gång du rör vid en boll och tränar och spela matcher.